Nu är vi på SCA-terminalen här i Tunadal. Ja, vi lossar och lassar gods från SCA:s fabriker. Vi jobbar ju dygnet runt här, så att går en truck sönder så är vi också beroende av att kunna ha en annan truck som kan byta aggregat snabbt. Så det varierar, men vi byter ju hela dagarna. De aggregaterna vi byter här då, som vi till stor del är till 98% vill jag säga, det är ju de här massaaggregaterna och pappersrullaggregaterna. Man skiftar ju dem emellan, för man kan ju bara använda ett aggregat på olika objekt. Största fördelen med oil-quick är att man kan byta aggregat så snabbt utan att kliva ur och i maskiner. Det kräver liksom en maskinförare som byter själv. Han kan göra en uppgift 5 minuter och sen nästa uppgift så pang bom, så har han bytt aggregat och gör nästa uppgift. Istället för att fara byta truckar och åka på verkstad och måste ha hjälp, så byter de själv. Ja, sen även säkerhetsmässigt så var det ju ett väldigt bra alternativ, för det minimerar ju risker för klämskador och man tappar aggregat och man skulle byta själv på kvällar och nätter, och nu sitter man kvar i samma maskin i sin lilla trygga miljö och sen byter man aggregat. Ja, oljeläckage är väldigt viktigt för oss, att vi inte får som där vi står nu, där vi kör massa, eller det är alla våra produkter, får ju inte vi hamna olja på helt enkelt, så att det gäller ju att ha bra grejer och att vi har koll. Ja, det jag har hört på grabbarna som använder det jämt då, och även tjejerna då, de säger ju att de är ju väldigt nöjda med de här olika aggregaterna.